Hej allihopa, det var Susanne här. Om ni såg min vlogg här som jag la upp här nu för ungefär en halvtimme sedan så såg ni kanske att jag lyckades åka iväg en stund idag och shoppa i de större affärerna. Så det känns ju bra att jag lyckades med det nu. För det har jag inte gjort nu på några veckor så att jag längtade faktiskt att få komma till de större butikerna och få prata med de personal som jag känner i vissa butiker där jag är stamkund. För jag har känslan av att de har saknat mig ganska mycket. Och säkert undrat var jag tog vägen. Och jag berättade för dem att jag har varit förkyld och jag är fortfarande lite småförkyld. Och sen, ja, jag har helt enkelt inte mått så bra helt enkelt. Och då blir det lite svårt att orka. Så de bara, ja men okej liksom. Det är ganska förståeligt liksom då, att man kanske inte har kunnat vara där då, varit där då ett par tag. Så det här är alltså då en vanlig ny hålvideo då som jag tänker göra. Och jag har shoppat på 3 butiker idag. Som jag är stamkund på. Och det är B-leksaker, Flying Tiger och Panduro. Och sen var jag också på några andra butiker och bara pratade lite grann med personalen. Och sen la jag undan också lite grejer till på torsdag. Ja. Så ja, då ska vi börja ta och visa vad jag har shoppat idag helt enkelt. Det är väl ganska väntade saker kan man säga. Om ni nu känner mig lite grann i det här laget så, och vet ungefär vad jag brukar köpa och göra så blir ni nog inte sådär jätteförvånade om man säger så. På BR så köpte jag en ny figure spinner, en Batman, och den ser ut så. Jag kan ta ut den så får ni se hur den ser ut. Ska vi se. Det är väldigt knepigt att få ut den. Nu ska vi se. Så här ser den ut då. En metallfigurspinner då med Batman, eller ledlappen som det heter på svenska. Och verkar som att den snurrar rätt bra. Men den vibrerar väldigt mycket när man håller i. Och om man snurrar på bordet sen så kommer den säkert låta en del. Men ja. Den är rätt häftig i alla fall och den här kostade 130 kronor då på BR leksaker. Så det är väl inte svindyrt, men det är, jag kan ju få ta på metallfigurspinners för lite billigare faktiskt om jag vill. Men ja, jag tycker den var rätt cool i alla fall. Så den ska jag lägga till i min samling sen. Och sen på Fine Tiger så köpte jag lite godis. 2 såna här Mentos får man för 10 spänn. Jag köpte såna här skumklistermärken. Såna här skumklistermärken köper jag ganska ofta på Flying Tiger för att jag pryder lite olika saker med de här och det blir väldigt fint. Kostar 20 kronor då. Och sen ja just det. Den här ska jag kanske inte visa för det är en present. Och så köpte jag lite fler såna här memolappar eller vad man ska kalla det, post-it-lappar eller vad man ska kalla det. Jag använder såna här ganska ofta när jag antecknar så här för videos och sådana saker. Den kostar 5 kronor. Och sen köpte jag 2 ark klistermärken på 10 kronor styck. Med katter då. Dels för att jag älskar katter och dels för att jag vet att det finns andra som älskar katter. Så att det kan jag använda både till mig själv och till andra. Så det är ju bra. Det var det jag köpte på Flying Tiger. Och på Panduro då så köpte jag ganska mycket pyssematerial inför mina julkort då. Då köpte jag bland annat det här stora julblocket då. Det är förra årets juldesign då. Så papperna ser ut så här som det ser ut på framsidan här. Så det är så papperna ser ut inuti. Vissa har text och vissa har symboler och vissa papper har bara ett fint mönster, så att det, ja. Kostar 50 kronor nu. Det här, alltså först kostade det här blocket, när det var ordinarie pris på det här förut, för länge sedan. Då
kostade det 189. Sen satte de ner till 95 kronor ett tag. Och sen nu satte de det ytterligare till 50 kronor. Det var riktigt billigt och bra. Och sen köpte jag förstås då enfärgat hobbykanalpapper då. Svart. Och det är till för kortbaser. 45 kronor. Likadant det här vita. Kostar också 45 kronor. Det har jag till insidan då av kortet. Eller ja, den ena sidan av insidan. Och jag kan ju göra någon vit kortbas också om jag vill. Men det är väldigt sällan jag gör vita kortbaser. Så att, och sen har vi då det här dubbelhäftade tejp då. Och den här är ganska bred då, för det kan behövas ibland när man ska sätta på stora bitar av hobbykanalpapper så att det fäster bra på baksidan. Och det här, just den här bredden på dubbelhäftad tejp kostar 59 kronor då på Panduro. Det är en ordinarie pris och det var även de här för de här blocken också. Ordinarie pris. Det var bara det här stora mönsterblocket som var på rea. Så det var det. Så det blev en del i alla fall idag. Även fast jag bara handlade på tre affärer så är jag rätt nöjd ändå. Ta på en hel del grejer som jag kan behöva. Så att, jag är rätt nöjd. Och like gärna videon om ni älskar mina haul-videos som jag tycker de är trevliga att titta på och intressanta. Och kommentera nedan vad ni tycker och så. Och gå gärna med i The Sun Squad genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan har gjort det. Det är till för er som är nya på min kanal. Välkommen då ni som är nya då. Och så tryck på den här lilla klockansymbolen här nedanför så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video på min kanal. Så ni inte missar någonting. Och glöm inte att sprid glädje och kärlek och inte hat. Så syns vi i nästa video helt enkelt. Tack för att ni tittade. Hejdå!